Kallt vatten, långsamma rörelser och fisk som bara hugger när allt stämmer. Vilket sjukt hugg det var! Det var ju fermetgädda som vägde typ 7-8. Idag jagar vi stora gäddor och grova abborrar där varje detalj är avgörande om man ska fånga fisk. Under flera år har Edvin slipat på något helt nytt som ska hjälpa oss i de här förhållanden, och det heter twerkbait. Och twerkbait, det är ju precis som ni hör på namnet. Det är en blandning mellan ett twitchbait och ett jerkbait. Och vi ska måla de här i era färger som ni har skrivit på en tidigare video som vi har släppt. Men i den här videon så kommer vi också visa en helt ny Team Galant-grej. Det är ett allround fiskesätt som vi har lagt väldigt mycket tid och energi på för att få så bra som det bara går. Men innan vi målar betet i era färger ska vi läsa era kommentarer. Och Oskar Larsson har skrivit att vi ska börja med strafffiske igen och ta det till en nivå till. Och ja, vill ni det så får ni kommentera i kommentarsfältet om ni tycker om våra gamla straffiskevideor. Ska vi se om vi kan göra något mot den saken. Freja Hammar kommenterar att jag har gjort ett fiskebete från grunden. Och då kan jag meddela dig att då är vi 2. För det har jag också gjort precis. Så det är ju det typ den här videon kommer handla om när jag och Tobbe målar dem. Så imponerande, skicka gärna en bild till oss. För jag vill gärna se betet. Hag, han skriver: Thanks from Switzerland, keep it up. Och det är kul att så många kollar på oss som människor från andra länder och väljer att ha engelska undertexter. Thank you guys, keep watching. På det här stället som vi är nu skulle jag säga att den här tiden är den bästa tiden på hela året att fånga både mycket och väldigt stora abborrar. Sen finns det också även en hel del gäddor här, så jag hoppas att vi kan ha ett kul fiske med några riktiga drömfiskar. För förra året, ungefär den här tiden, så fick jag faktiskt den här fisken som vägde över 2 kilo. Det är det! Tobbe! Va? 2 kilo? 2 kilos alltså, vad händer? Ett skepp kommer lassat med en 2 kilos abborre. Och det är ju en riktig drömabborre. Så förhoppningarna är höga. Och betena vi ska fiska med, det är de här. Ser ni vad heta de ser ut? Det tror jag inte ni gör. Och anledningen till det är för att det är vårt nya twerkbait i färger som jag och Tobbe har målat själva. Som vi skrev att ni skulle kommentera på Tradera-videon. Så de här har vi målat nu i era och våra egna personliga favoriter. Och det såg ut så här. Välkomna till Snickerboa. Det var ett tag sedan vi var här nu, men vi har tagit med oss twerkbaitarna här från datorskärmen och 3D-design till Snickerboa för en första målning. Vi har förberett här med all utrustning som behövs för att måla beten. Och det är 5 stycken olika färger vi ska måla här. 3 stycken av era färger och sen kommer jag och Tobbe köra varsin customfärg, alltså som vi hittar på själv. Det är liksom, ja. Så det är fria händer som gäller här. Och i slutet på den här videon så kommer vi lotta ut 2 stycken av de här betena till er tittare. Så häng kvar. Ni har faktiskt kommenterat väldigt mycket på den där Tradera-videon med förslag på färger. Det är en som heter Ted som vill att vi ska testa att göra 1/3 gädda, 1/3 abborre och 1/3 gös på det där twerkbaitet. Det är bara, jag tror att det är ganska svårt för oss att göra det med de färgerna som vi har, annars var det väldigt bra förslag. Men den kommentaren som fått mest likes är från Ahmad Sahir som skriver att ni måste testa en röd linje på ryggen och resten blått. Och det är väldigt speciell färg, jag har inte sett innan. Och det är väl inte den snyggaste färgen eller den färgen som jag tror mest på. Men det är den kommentaren som fått mest likes och den, ja, jag tycker Edvin att vi borde börja och göra den. För tittarna, det är ni som bestämmer. Jag vet inte vad jag ska säga om det där, men om ni vill att vi testar så är det såklart vi gör det. Det kanske är ashett att fiska med, det vet man ju inte. Men om det blir ett snyggt bete, det återstår att se. Blåa färgen ska i nu, det är inget annat. Har vi en sån här liten airbrush-spruta här som är bra för sån här pillig målning på små saker. Och så här låter ju kompressorn som driver sprutan så luften kommer ut. Ska vi försöka undvika att ha på hela tiden när vi inte målar, för det blir lite jobbigt i öronen där. Det är bara att börja spruta här. Får vi se.
blir blå snabbt där. Nu är den helt blå täckande här. Så då är det väl bara det röda fula strecket på ryggen. Förlåt du som kommenterade, men vi får se hur det här blir. Ja, men det blev nog ändå fulare än vad jag trodde, det måste jag säga. Jag vet inte om jag ska skratta eller gråta, men här har vi den alltså. Livslevande. Nej, det är inte levande, men det är toppkommentarsfärgen. Blå och en röd rygg, alltså rätt streck på ryggen. Och ja, helt blå. Det här ska vi fiska med, Tobbe, och ja, vi kommer ju blanka. Det tror jag. Vi har ju en till kommentar här från en som heter Epic Lime som skriver: kan du inte göra en med rött huvud och vit kropp? Och det är ju en klassisk sån här rödvit färg som var på de där gamla hajrorna. Så det passar ju perfekt. Så då tar vi och basfärgmålar den vitt då, så att det röda riktigt skiner. Och samtidigt så kan vi ta och basmåla de andra i vit också. För det är en bra basfärg så att färgerna poppar ner när man väl tar på lite andra färger ovanpå. Den här målningen kräver ju inte supermycket skicklighet. Det är bara att spruta på här. Alla ska bli helt vita nu. Blodrött huvud nu där, Edvin. Ja, riktig blod. Den ska vara skadad och uppkyttad den här. Det är nog därför att den är så effektiv, för den tror att det är en döende fisk som är helt blodig. Nu är det dags för mig och Edvin att börja måla våra egna. Och jag kommer ihåg att när jag var lite yngre så fick jag väldigt bra på en färg som heter Firebird. Och den var guldig på magen, den var grön på ryggen och så hade den lite svart streck där på sidan. Och den har även fungerat väldigt bra när jag fiskat med jerkbait och så här småwobbler i skärgården. Så den tänker jag att jag ska börja med. Så jag har fyllt sprutan här med lite guldig och ska måla undersidan. Ja, men titta vad bra det blir. Glänser jättefint så här. Lite klarlack på det här sen, och det kommer glänsa som en riktig gulddiamant. Eller guldtacka kanske till och med. Och jag tänkte göra någon lite naturlig variant här. Jag ska inte grundmåla den här, utan den ska vara transparent. Och sen ska jag göra som en liten guldig tigerabborre eller något, tänker jag. Något häftigt. Lägger på lite lagom med guld här. Det får inte vara för mycket, den ska vara lite transparent fortfarande här. Nu har vi bara en färg kvar att måla här på twerkbaitet. Jag ska kika lite i kommentarerna här, och Balboa skriver sot med gule. Är det gulsot du tänker då? Eller? Då blir det en ganska tråkig färg, typ Simpsons kanske, jag vet inte. Per Gunnar-proven skriver lila glitter med orange buk. Är det en Nörman kanske? Jag vet inte. Här. Ja, Junebug är den som skriver. Och den har jag faktiskt alltid längtat efter att få måla på ett hårdbete. För det funkar ju alltid bra på jiggar. Så Junebug, det blir sista försöket. Junebug, det finns ju inte på burk. Så nu är det ju, ta fram färgkunskaperna som gäller här. Röd och blå, så ska det bli Junebug. Junebug är ju helt lila, men jag tänker i och med att den här är lite transparent så lägger jag inte helt fullt lager utan lite genomskinlig sådär. Det blir nog hett. Ja, men det här blir jag ganska nöjd med. Kolla upp mot lampan här. Det här är en riktig Junebug. Lite sådär transparent genomskinlig. Nu är det bara lite grönt glitter på den här som saknas. Och klarlack på alla våra fina färger vi har målat. Sen är det bara ut på sjön och ta dem. Och så här blev slutresultatet, och jag måste säga att både jag och Tobbe, vi är riktigt nöjda med hur det här blev. De ser ju helt stekheta ut. Kolla den här, min personliga färg här som jag målade. Och här är Tobbes Firebird, och kolla Junebug. Jag har typ inte sett något hetare. Alltså jag älskar ju Junebug, och på ett hårdbete så här med lacken och allting, glittret. Nej, det blev så himla hett. Däremot den här blåa med röd rygg. Ja, jag vet inte vad jag ska säga, men jag tror faktiskt att den kan fungera här i skärgården alltså. Nu ska vi börja fiska på ett område som är grunt, och det är mycket gräs som sticker upp typ så här 1 meter djupt, och då är det här twerkbaitet perfekt att fiska med, för det fiskar jättegrunt och du kan göra långa spinnstopp så den bara hänger över gräset. Och jag tror faktiskt att jag börjar med den här.
Alltså bara för att. De andra tror jag mycket mer på. Men jag vill se hur den ser ut i vattnet, om den är het liksom. Röd och blå, det är otippat. Ja. Jag tänker att jag börjar med eldfågeln, eller som den heter på engelska, Firebird. För det var den som jag målade. Och den vet jag fungerar här. Så är du kör med lite osäker kort på den här halvfula färgen. Och jag kör med en färg som vi säkert vet fungerar. Och sen är vi bara testa och byta runt då. Vi ska gå igenom alla färger och testa runt. Så jag kommer inte favorisera mitt egna. Men nu är jag lite sugen på att börja fiska här. Se om det är någon liten borre eller stor gädda hemma. Och här har vi då vårt nya multispin-kit som vi har utvecklat under en längre tid här faktiskt. Och jag har varit liksom huvudutvecklaren bakom spöet här och valt ut det jag tycker är bäst. Så det står faktiskt mitt namn på det. Det är jag ganska stolt över. Så det här är framtaget till att fiska både gädda, abborre och gös. Till det här skärgårdsfisket som vi gör nu på gräs med jerkbait. Helt klockrent. Men mer om det senare. Nu måste vi se om det är fisk här. Vi är så fiskesugen. Oj! Första kastet. Och twerkbaitet kastas som ett spjut. Alltså den bara skär. Ja, nu är jag het. Får vi inte skära sönder abborrarna? Nej, men luften bara spräcks. Den skårar i himlen. Kommer du förliade abborrar? Ja, men utan huvud, du vet. Till och med Team Galant matchande orangea färger tillsammans med svart. Det gör också spöet riktigt hett tycker jag alltså. Det är viktigt med bra färger. Tar jag också första kastet. Ja, man kommer långt med den. Det är en fördel när man fiskar så här. Och det man gör tycker jag om. Det här har bra svävande förmåga. Och det är bra när det är kallt i vattnet. Så tar man och rycker typ 3-4-5 gånger snabbt. Håller helt still. Vevar in lite slacklina som man håller kontakt med betet. Rycker. Och sen så vevar in sakta slacklina. Så det är helt, det går jättesnabbt. Och sen sakta. Jättesnabbt. Och sen så står helt stilla. Och det är oftast när den står helt stilla som abborren eller gäddan kommer och hugger. Så vi bara glider lite här tänker jag. Just nu. Jag tycker det är märkligt att vi inte fått ett enda hugg än. Ja, vi har ändå tagit ett par, 2 kast typ. Ja. Och inte fått ett hugg. Det borde vara en vasta abborre och gäddmagneten. Bara pang, pang. Vänta du, tredje kastet gilt här. Oh! Jag har den! Har du den? Nej, jag missade. Va? Ja. Det var typ ett ythugg. Ja, vad fan. Det hade bara varit lite... Ythugg? Jag hugger igen. Jag var ju inte... Ja. Åh, jag har den! Nej! Nej, vad är det här? Den kan komma igen. Jag har den samma igen. Där! Åh, jag har den! Jag har den! Jag fick den! Jag fick den! Tobbe var snipra fisk här inne i vassen. Hej! Ja, men vi spräckte nolla med gädda, Edvin. Det är kul! Och det var på din egen färg med? Jag visste hur den där färgen skulle leverera. Det är skönt liksom, nu kan det bara gå upp för det här. Då har vi farfarsgreppet här. Det här är min första fisk och min första gädda på twerkbait. Men det är inte den här vi kom för så den får hoppa i snabbt. Jag tycker det är så nice med det här twerkbaitet att det är bara 2 stycken trekrokar. Många sådana här småwobbler, de har 3 stycken och det är så jobbigt för då kan man lätt fastna med en krok i fingret om gäddan börjar sprattla. Och så mycket jobb är att kroka av dem. Men 2 är perfekt och det krokar bra på det också, behöver verkligen inte vara 3. Fattar inte de som gör 3 stycken trekrokar på en sån här, alltså det är helt värdelöst. Gött att man har spräckt nollan, det känns så härligt. Det kan bara bli bättre nu. Och på twerkbait med, det här är bra känslor som kommer. Ja, men det var ju lite som man misstänkte där. Den här blåröda var ju totalt helt värdelös. Ofiskbar. Ingenting. Nu har vi bara fått 1 hugg än så länge så jag kan inte säga någonting. Men jag vill byta runt lite. Så jag byter från den till min egen färg som jag målade i år. Som jag är så supernöjd med här. Det är en, vad kallar jag, en tigerabborre. Med lite guld uppskyttad rygg här. Den är så vacker. Och den här nu kommer jag tro på den hårdare. Jag fick man lite nytt hopp här. Så fisken hoppa upp i vattnet här. Jerk, jerk, twitch, twitch. Bam! Jag har den! Eller vad fan är detta? Jo, det är en. Va? Va?
Jag har den Elin, eller? Va? Nej, Jo. det är en fågel. Eller vad? Men va? På riktigt, det gör ingenting. Nej, det är inget. Jo, det är en! Va? Vad är detta? Va? Där, nu börjar den komma igång. Nu fick den HLR eller någonting. Jag var så tyst, det var bara, det kändes som en stock. Eller Så såg det ut som det, men det ja. Var ju inte jättestor här, men det är skönt att det börjar hugga lite på min Firebird-färg. Det här är fin gädda. Alltså inte storleksmässigt, men snygghetsmässigt skulle jag säga. Ändå bra fight med det här ju. Ja, det var det. Jag trodde det var en pinne. Ingenting, blev så här chockad bara. Jag ville ha en sån eldfågel och sen bara, nej, det var ingen eldfågel. Så jag blev bara uppvevad i himlen istället. Så ja, lättavkrokad. Men jag tar och släpper den här, sen ska jag nog byta till en annan färg. För jag vill ha en abbare nu. Det kan fungera bättre med en sån. Jag tycker dock att den här Firebird-färgen är den hetaste att fånga abborre med. Och det är abborre som jag vill ha, men jag är väldigt sugen på att testa en sån här rödvit klassiker alltså. Men jag drar lite gäddor så här då, så inte heller helt fel. Jag tycker abborrarna kan komma igång mer på skymningen på det här stället. Så få lite gädda emellanåt och sen så avslutar vi på topp i skymningen med en stor abborre. Det låter som en bra plan. Det är ju inte jättevanligt att folk fiskar med rödvit längre, så de kan liksom ha glömt bort att de tog på det. Att farfar blev uppdraget på rödvit, det har de glömt bort alltså. Så det har man inte sett den här färgen på typ 2 generationer. Nu vill jag med få en fisk här, känner jag. Jag måste få upp lite momentum där. Du drar ifrån här nu med alla hugg till början. En rödvit wobbler. Det var det min farfar växte upp med. Han fick också ingen fisk. Ja, jo. Jag vet faktiskt inte att han har fått något. Han har anglat och fått, men på spinn så här vet jag inte. Man har kört på en rödvit då? Ja, måste jag ha gjort. Måste jag ha gjort någon gång. Nej! Åh! Det kan vara en abborre! Jag kan ha en abborre, Edvin! Jag vet inte riktigt vad detta är. Det är en gädda är det, men det är ganska tjock. Ganska tjock gädda, Edvin. Rödvit alltså, det är gamla farfardraget här. Levererar bra. Jag har 3 gäddor hittills, ändå ganska kort tid fiskat alltså. Det är kul! Det är roligt jerkbait-fiske så här när det är kallt i vattnet alltså. Och effektivt. Känner att den här kan lika väl kroka av i vattnet. Behöver inte ta upp den i båten och kladda. Wow. Så ja. Får du simma hem igen. Ja, men det är bara fort. Alltså jag tänker inte byta. Nu ska jag köra lite rödvitt här. Drar väl 2 på rödvitt också, så byter till junbag eller någonting, så testar jag runt här. Jäklar! Den där, Tobbe! Den är bättre. Nej! Nej, du kan ju alltid tappa de stora. Typ kastet efter. Jag får en på rödvitt så hugger det på en stor. Nej, alltså. Den där var stor. Ja. Nej, jag har den. Men alltså, Tobbe, du är ju Pike Master idag eller någonting. Men det är rödvitt alltså. Vill du låna den eller? Snart gör jag det. Du kan få låna rödvit. Nej, jag vill inte. Jag ska köra min först. Sen tar jag rödvit. Men det är lite bättre. Ja, absolut. Där har vi den. Tjock med litet huvud. Alltså jättetjock. Det där är... Ja, det här är säl, om det har varit en säl. Nu är det en gädda då, men... Ja, lätt avkrokad. Det var så fort jag satte på rödvitt, då har jag bara liksom tagit gädda efter gädda. På min sån här Firebird, jag fick ju 2 där, men det var lite segt så här. Och sen så bara... Så det var den här fisk efter fisk efter fisk. Alltså nu mår man bra. Det var bra förslag av er i kommentarerna där. Tummen upp på det. Och just nu så fiskar vi så här att vi åker sakta fram med båten och kastar precis vid vassen. För att det verkar vara där som vi får alla fiskar. Vi har testat lite djupare, lite längre upp på vassen, men det är vaskendugning som gäller. Och sen så, de står inte jättemycket gäddor på ett ställe, utan det gäller verkligen att röra på sig mycket. Fiska av mycket område. För er som har följt oss i många år så vet ju ni att jag och Tobbe, vi gillar att utveckla nya fiskeprodukter. Beten bland annat, och saker som vi tycker om att fiska med. Så jag har tagit fram ett riktigt bra allround-spö tillsammans med trumman från CVC. Det här är alltså ett spö som är gjort för att fiska i alla
situationer med. Efter både gädda, abborre och gös. Det behöver alltså bara ett spö. Det är därför det kallas multispinn med. Och en kastvikt upp till 50 gram. Men det fungerar även utmärkt till typ öring, regnbåge. Man kan säkert spinnfiska harr. Så det täcker väldigt många olika situationer. Och som många av er säkert vet så har vi vårt multimeterkit där allt följer med för att komma ut och meta. Och det här är precis likadant fast för spinnfiske. Allt du behöver för att gå ut och spinnfiska. För det första så ingår det ju spöt och rullen såklart som jag redan visat. Sen är det en sån här väska och vi kan öppna facket här och se vad det finns i. Här har vi grejer alltså. En låda helt fullproppad med gummibeten, hårdbeten, det är spinnare, det är jerkbaits. Ja, det är allt du behöver till alla situationers fiske. Det följer även med en sån här M-War-tång, färdiga tafsar och en måttbräda som är ända upp till 130 cm så man kan fånga riktigt stora gäddor. Vi har kört med twerkbaitet idag och det kommer komma med i det där multispin-kittet. Och man kan lite senare kunna beställa sån här en och en. Men till början så kommer den bara finnas i det där multispin-kittet. Så det är det där kittet som gäller om man vill fiska med sånt där twerkbait. Allt som allt så är allting värt cirka 5 000 kronor. Men eftersom det är ett kit så behöver man inte betala 5 000 utan man behöver bara betala 2 995 kronor. Och det går att förbeställa från och med idag. Och förbeställer man nu så får man det senast sista mars och det är perfekt till vårfisket. Idag har vi ju bara fångat gädda än så länge. Men med den här mätbrädan så kan man mäta sina olika fiskar, typ abborre, gädda eller gös. Och få såna här fina pins och sätta här, precis som vi har på multimeterkittet. Och beroende på hur långa fiskarna är så kan man ju få brons, silver eller guld. Och det är det jag ska ta nu. Första dagen blev inte som vi tänkt. Abborrarna vägrade. Inte ett hugg trots att vi nötte vidare hela vägen in i mörkret. Men samtidigt hände något helt annat. Vi lade märke till att gäddorna var extremt på hugget. De var aggressiva och bara slukade våra beten. Så vi tog ett beslut och lade om planen helt. Under natten stod kylan till på riktigt och det här är sista chansen innan vintern tar över helt. Så vi la om taktiken lite och väljer ett nytt ställe i skärgården. När vattnet körs ner samlas stora mängder fisk på små avgörande fläckar. Och det är där vi ska vara, för det finns inte längre några marginaler kvar. Nu gäller det! Jag vill att vi ska fånga fisk på alla färger som vi målade. Så jag har fångat fisk på den rödvita och på min Firebird. Så jag tänker att jag testar den här fula färgen. Den borde ju ändå kunna fungera ganska bra. Så det blir min start idag. Jag nötte ju på ganska bra med min egen färg där på slutet. Men jag tänker lite så här nu att Junebug, den har vi ju inte testat än. Och det här är ju, den är ju favorittippad för min del på det här fisket. Så nu tvekar jag inte längre. Fisken ska upp här. Spänner man åt bromsen lite så man kan nita gris. Och nu Edvin så kör vi. Jajamän! Nu är vi igång här. Och man känner sig het som vanligt. Och nu när det har varit sån kall natt så är det jätteviktigt att göra långa vevpauser. Och då är det som att twerkbaitet fungerar allra bäst för den har ju sånt himla grymt häng. Och jag tror att det är det som kommer vara avgörande idag för att fånga fisk. Den här junebuggen i vattnet. Det ser så grymt hett ut. Det ser ut som en flatnose fast inte en flatnose nu då utan ett twerkbait men otroligt hett. Har du? Typ andra kastet ju Tobbe. Men vad är det här? Det känns stor. Och den är hyfsad. Ja då. Alltså det tog inte lång tid. Nej, det gjorde det inte. Och jag fick på den fula färgen. Ja, nej. Och den är jättetjock. Den är tjock. Det känns ju verkligen bra att vi får ett kvitto på vårt försök och byta plats och område helt så här snabbt. Det är bra. Och nu har vi bara 2 färger kvar att få fisk på. Det är junebuggen och där Edvins ändå finaste färg skulle jag säga som jag har gjort själv. Men jag har inte levererat någonting hittills så gäddorna kan inte tycka att den var fin.
Så jag ska nog köra, även att vi ska få fisk, eller jag vill få fisk på alla färger, så ska jag köra lite till med den här. För jag menar, den kan ju outstanding. Jag måste ju ändå ge det ett ärligt försök. Så ändå bra designat, den som vad nu hette. Men det var ju jag som designade den här målen, eller? Nej, det var det inte. Det var så bara att den var ful. Jag är jättetjock och fin gädda. Skulle bara varit en sån där 50 cm till så hade det varit en riktigt bäst. Men vi släpper i den här och fortsätter, för nu är jag taggad. Och mina fingrar är helt kalla. Jag tror ändå på din Junebug alltså, Edvin, för den är typ samma nyans som den här. Lite ish. Jag tror också på det här. Det är så, det här fina klara vattnet och sen det här hänget när det är så här kallt. Vi metar upp dem nu. Ja. Håller så här bara. Jättelångt vevstopp måste man göra. Alltså så här 5 sekunder. Nej! Nej! Jag glömde styra av spärren. Ja, fast du får ju fisk 2 Nej! Det var ju större, jag tappade den igen. Det var på grund av att jag inte styrde av spärren. Tobbe, varför gör du? Alltså... Tappa förra gången, den största och nu också. Fast det var ju inte, men jag har en 3,5 typ. Du är på riktigt en fiskmagnet med twerkbait. Exakt. Det är något sjukt med det ju där. Men det, vi pratade om att göra aslånga vevstopp och det gjorde jag. Och det är det som gäller. Men det gör jag med, men jag får ändå inte. Jag utvecklar kanske det här betet till dig. Jag tror så det. Säger vi. Det är kul att de hugger så här, även det var ju -10 i natt. Ja, det är helt sjukt egentligen. De hugger. Men det är twerkbait. Hade jag haft något annat bete hade det kanske inte smällt så här bra. Jiggar hade gått för fort. Jag tror det. Det är liksom hängen som gör det. Där hade jag en till. Nej! Jo. Är du galen? Varje kast får ju du. Ja, 3 kast i rad. Där! Jag har den. Den är... Jag har den. Bra, Edvin. Yes! Vad den håller på att stånga med mig. Får jobba med... Nej! Varför? Varför släpper de? Det är båda 2. Ja, jag fick... Men du vet, det där var försiktigt hugg. Gjorde sådär jättelångt spinstopp så den bara hängde så bara lite grann smakade den sådär. Nej! Men fiskar i alla fall. Det är kul att jag får napp. Det är riktigt kul att... Ja, det är inte Tobbe som drar all fisk liksom. Åh, vad kul det är. När man får fisk. Eller jag får inget, men jag kunde ha fått. Ja, men du fick känna på hugget, det där roligt. Ja, det var kul i alla fall. Det var inget PB. Nej, det var det inte. Det var en stångig gädda, det var det. Vad tror du om inne där då? Ja, det är om du får gräs på. Kan säkert stå någon om det är... Får se här. Där! Det är gädda inne där. Ja, men det är inte lika så som förra. Nej, men det är fisk. Jag är superglad för att de här twerkbaiten är så heta. Och inte den biggest gädda, men det var en gädda och det var ett härligt sånt där spinnstoppshugg återigen. Också ganska feta, så de är tjocka här. Sluta bara. Junebug approved. Nu har vi fått fisk på de flesta betorna här. Alla förutom en. Och det är min. Men jag ska köra lite mer med Junebug för jag tror så hårt på den. Så får jag ta på min egen färg sen. Det känner jag låter som en plan. Fisk får vi här. Woho! Vilket sjukt hugg det var! Skojar du? Jag har kommit igång nu, Tobbe! Det är bra, Edvin. Först var du het, men sen så nu har du tappat, det kan jag säga. Nu har du inget övertag längre. Vilket sjukt hugg! Det såg jag stort. Kolla vad fint! Edvin, på tala om tappare. Du tappar ju dem. Ja, det gör jag. Sådana där skärgårdsfiskar man liksom saknar. Oh! Jävlar vilken plog! Jäklar! Vilken plog. Känn var den på. Ja, det var någonting så... Men det kändes som jag fick gräs på. Den här kan nog ta igen. Den är garanterat efter. Oh, ja! Oh. Det var en farmetergädda som vägde typ 7-8. Va? Det var nog den som var efter min. Seriöst? Ja. Vad hände med den då? Ja, den simmade mot där jag kastade. Och så är det en liten iskant där. Yes, liksom. Den var ju pissstor. Men va? Oh! Den är lite bättre. Den är lite bättre. Alltså, det är sjukt fiske. Yes! Nu kommer jag tappa den här för den är lite bättre. Nu är du på dö. Ja, det är så kul när vi hittar fiske. Ja, men det är efter strugglat liksom, så har man så här bra fiske. Ja. Du får verkligen testa betarna på riktigt. Men den är ja, den är skaplig. Ja, det är fruktansvärt kul det här fisket på grunt vatten med twerkbait. Och sen så när man, det är den där vevpausen som man bara du vevar. Och så pausar man. Och sen bara
Det är de som var mitt beroendeframkallande. Där är en fin gädda. Kolla vad han klippt betet här. Ja, klippt och skuret. Den här är nog närmare 80 tror jag. Men det är så otur för den här är smal. Så den kotta jag fick, den var astjock men den saknade längden. Den här, den är lite längre men saknar tjockheten. Men blått bete med röd rygg alltså. Ja, det var det som fått största gäddan hittills. Så ja, tack för hjälpen. Här är bevis på att det varit kallt ett bra tag. Det är iglar och det är bra tips om man vill veta om gäddan står stilla eller inte. Och den här står inte stilla. Eller den står stilla, för då kan iglarna komma och krypa på fenorna. Men den får gå tillbaka och stå ännu mer stilla, för jag vill fånga en till. Nu är det upp till bevis. Motorroilen den är provad, men min färg som jag gjorde här, den måste se till att leverera en fisk. För då har vi fått fisk på alla färger sen. Och det är ju lite av vårt mål här. Så nu ska de upp. Nu är det dags för utlottning av de här betarna vi målade. Och det är 2 stycken som kommer vinna varsin. Och det ni ska göra är kommentera vilken färg av de här som ni vill vinna. Vill ni vinna den här? Tigerabborren, Firebirden, vitröd, junbaggen eller röda strecket. Kommentera i kommentarsfältet så drar vi en vinnare om exakt en vecka. Glöm inte att kika in det här multispin-kittet på våran hemsida. Kan länka en länk i beskrivningen och förboka det. För det här, det var ju bara ett förtest för oss med nya sättet och twerkbait. Till våren då blir det att hårdkörare på riktigt. Så lämna en like, prenumerera så ses vi i nästa video. Tja! Nu blir det bortklippta scener. Ooh, hot baby! Luften. Du är Bane. Vad heter det? Breaking Bad?